Nej, men generellt när vi pratar om döden så är vi liksom, ja, det är väl människor tror att den är definitiv på något sätt. Att det är slutet på någonting. Vilket också, det är klart att det blir skrämmande. Mm. Fast det blir slutet på någonting, det enda vi vet. Det är väl det som händer. Och sen är det väl då, har vi den här livstiden på oss att skapa oss någon form av uppfattning av vad som händer därefter. Alltså för, jag skulle bli så jäkla förvånad om jag dog och så bara händer ingenting. Man bara, what? Liksom. Här har jag gått och tänkt ut att det här ska hända, va? Så händer det inte. Nej, men nu är